sagan om den snarkande Törnrosa. Det var en gång ett märkligt slott som hade världens fetaste mittentorn. Där bodde en tjock kung och en lika fläskig drottning. Friskis och Svettis var deras stora hobby, och de hade allt man kunde tänka sig, utom det de önskade sig allra mest. Och älskling, om vi ändå hade en motionscykel. Ja, det vore inte dumt att få bort några kilon. Men kungaparet fick aldrig någon motionscykel. Däremot hände det något underligt några dagar senare. Drottningen var ute och dallrade i det kungliga motionsspåret. Hon hade just börjat springa då hon inte orkade längre, utan satte sig på sin enorma kungliga rumpa. Vad var det för kväkande? Drottningen lyfte på ena skinkan, och då fick hon se att hon råkat sätta sig på en magisk groda i äkta plast. Se det för tjockis! Åh, förlåt! Jag såg det inte! Vem är du? Jag är en magisk groda i äkta plast, ser du väl? Magisk! Åh, då kanske du kan hjälpa mig att fixa motionscykeln. Nej, det kan jag inte, fattar du väl? Den är inte uppfunnen än. Åh, typiskt att man lever i fel århundrade. Jag kommer aldrig att bli smal. Troligen inte, men du kan börja med att föda fram ungen i din mage. Va? Är jag nu barn? Syns det eller? Ja. Men hur gick det till? Fråga kungen. Han vet nog vad han har gjort. Hej då, fetso! Drottningen trodde inte sina tjocka öron och skulle genast rusa hem till slottet för att snacka med kungen. Eller ja, så fort hon kunde i alla fall. En vecka senare födde drottningen en liten dotter. Hon var söt som en docka, och många misstänkte också att det var en docka med pålagt babyskrik, eftersom ingen förstod hur kungen och drottningen gjort för att få barn. Hur som helst så ville kungen ha kalas. Och redan i scenen efter var det dags för det kungliga jättepartiet. Oh yeah! Det var en riktigt lyckad tillställning. Alla var där. Mikael Bindefeldt, E-Type och hela gräddan av kändisar och såna som ville vara kändisar. Dessutom hade kungen bjudit in feerna. Det fanns 13 feer i hans rike, men de gratisätande kändisarna hade sett till att det bara fanns 12 papptallrikar kvar. Älskling, hur ska vi göra med den 13:e feen? Vi har ju bara 12 papptallrikar kvar. Hon får stanna hemma. Det är så mycket bra på tv ändå. Ja, skönt. Jag har ändå aldrig gillat henne. Hon ska alltid vara i centrum, och dessutom går hon aldrig hem. Allt detta gjorde att den 13:e feen fick stanna hemma och glo på tv. Fram på småtimmarna var det dags för feernas underbara gåvor till den lilla flickan. En gav henne en hårtork, en annan tomma kassettband, en tredje en spelande tiara i plast, och så vidare tills hon hade allt man kan önska sig i hela världen. När 11 feer givit sina gåvor förstördes plötsligt stämningen. Tjena! Nä! Har ni fest utan att man är bjuden? Det var den 13:e feen. Hon var en riktig ödla och dessutom kungens förra flickvän. Vad gör du här? Nej, inte bara kolla vad ni sysslar med. Det fanns ingenting bra på tvn ikväll nämligen. Fanken också. Du sa ju att det var bra på tv ikväll, älskling. Jag vet. Jag måste ha kollat i gårdagens tidning. Ja, vad trevligt att du kunde komma, Elisabeth. Ja, håll truten, fet knopp. Du har gjort mig väldigt besviken. Varför ringer du aldrig mig längre? Varför är det alltid jag som får ringa dig? Alltså, det enda jag begär är att vi träffas någon gång ibland. Du och jag. Ja, men snälla. Okej. Okej, jag vill inte höra mer. Du skiter mig bara.
Okej, okej, förstår. Jag går nu. Varsågod. Men innan den pinsamma partykraschen gav sig av klämde hon till med en spådom. Förresten, den där lilla snorungen som ni har fått, när hon blir lovlig, ja, när hon har fyllt 15 år alltså, då kommer hon sticka sig på en symaskin och falla ner på golvet. Död! Åh nej, alla blev förskräckta. Men då klev den 12:e fen fram. Hon hade ju sin gåva kvar. Jag har inte delat ut min present ännu. Oh, men hjälp vad det var svårt när jag skulle handla presenten. Först gick jag ner i en affär, gick jag där och tittade. Jag tänkte så här, men vad är det ungen vill ha då? Det är ju jättesvårt att veta vad. Den 12:e fen saknade allt vad timing heter. Men kungen var så bedrövad att han inte orkade säga åt henne att knipa truten. Så hon malde vidare. Det var jättesvårt i alla fall, så att, ja, det spelar ingen roll. Jag tänkte, det är ändå tanken som räknas. Hon var snål också. Däremot så kan jag mildra den 13:e fes spådom. Jag kan inte upphäva den, det går inte. Men jag kan mildra den. Så hon kommer inte att dö vid 15 års ålder, det kommer hon inte göra. Men hon kommer att sova i 100 år. Hon kommer lilla bebisen att sova. Grattis från lilla mig. Och där var partiet slut. Dagen efter gjorde kungen allt han kunde för att skydda sin dotter från den 100-åriga sömnen. Därför såg han personligen till att alla symaskiner förstördes. Ers majestät, en Singer Deluxe 55. Utmärkt! Nästa! Men tiden gick i det lilla kungariket. Och 15 år senare, på morgonen, fyllde flickan 15 år. Jag må leva, jag må leva, jag må leva i 100 år. Flåsade kungen och drottningen, eftersom de inte längre oroade sig för spådomen, då alla symaskiner i riket var förstörda. Flickan satte sig upp i sängen, nysminkad och oförskämt morgonfräsch, eftersom hon blivit en välbetald fotomodell. Persesan, ge mig ett linde! Kungen och drottningen kände att de behövde en akut joggingtur, så att den självupptagna prinsessan kunde fortsätta fotograferingen. Morsan och jag sticker ut ett tag, men du klarar väl din födelsedag ensam, va? Ja, det är lugnt! Stick nu! Senare, på eftermiddagen, då fotosessionen var avslutad och mötena med Men sluta skriva allt jag säger! Oh, förlåt, alltså, jag tar bort det här. Ja. Senare, på eftermiddagen, gick den lilla flickan ensam för sig själv i slottet. Då kom hon fram till en dörr hon aldrig sett förut. En dörr du aldrig sett förut? Jaha! Där inne satt en gammal gumma vid en konstig apparat som flickan aldrig sett förut. Tjena mås, ditt gamla spöke! Gammal spöke? Jag är inget gammal spöke, din lilla ouppfostrade flicka! Jag är modedesigner. Ja, jag sitter här och ser upp helt snygga kläder. Jaha, du. Men vad är det för konstig näsa du har? Låt bli! Det är en lösmäsa. Ja, det är senaste moden från Paris. Snyggt. Nespa? Jaha, fult. Men vad är det där för en silverfärgad spetsig vassak som åker upp och ner för något? Vad då menar du exakt? Den där! Aj som fan! Innan flickan ens hann uttala svordomen sov hon den djupa 100-åriga sömnen. Och bakom den moderiktiga lösnäsan dolde sig. Just det! Förbannelsen har trätt i kraft! Gratulerar på 15-årsdagen! Nu ska hon sova! Nu ska hon sova ut i 100 år! Hurra! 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 Så hade äntligen fin hämnats för att hon inte blev bjuden på festen 15 år tidigare. Det här var den sista bilden som togs på den lilla fotomodellen. Hon som var vacker som en ros hade törnat in. Därför blev hon kallad Törnrosa. Den magiska sömnen bredde ut sig över hela slottet.
Kungen satt på muggen och somnade där. Drottningen satt framför tvn och somnade där. TV-hallåan i tvn somnade hon också. Eftersom trädgårdsmästaren också sov började växa ogräs runt slottet. Ogräset växte och växte och till slut syntes inte slottet mer. Men berättelsen om den sovande Törnrosa levde kvar. Hundra år senare kom en riktig läcker bit till prins ridande i skogen. Det var den snyggaste prins man sett hittills i den här sagan. Det var även den enda prins man sett, men ändå. Mycket av prinsens skönhet låg i hans perfekta leende som han fått eftersom han just slutat röka prins. Den moderna prinsen hade något som hette käpphäst. Det var som en vanlig häst fast gjord i trä. Då plötsligt... Wow! Om jag har riktigt tur nu så skulle detta mycket väl kunna vara det bortglömda ogräsbetäckta slottet i vilket den sovande skönheten Törnrosa befinner sig. Efter att ha uttalat den onormalt långa meningen halade prinsen fram en magisk prinskorv som han riktade mot det vildvuxna gräset. Och den gav utslag. Hurra! Det verkar vara min lyckodag idag! Prinsen kom ridande alldeles runt slottskröken. Han slet exalterad upp sin Swiss Army Knife med 24 olika funktioner. Världsvant valde han sin buskröjare, funktion nummer 7. Och med den uppfälld var det bara att börja röja. Man kunde lätt få känslan att själva röjningen skulle ta ytterligare 100 år. Ytterligare 100 år senare... Nej, jag bara skojar. Prinsen kom in i slottet. Och det var inte svårt att hitta Törnrosa eftersom det satt en skylt på dörren. Oh. Och dessutom snarkade hon högre än hela Division 1s fotbollslag. När prinsen kom fram till Törnrosa upptäckte han att hon sovit med öppen mun i 100 år. 100 års snarkande hade gjort sitt till att andedräkten inte var lika skön som Törnrosa själv. Men den hångelsugna och moderna prinsen tog raskt fram en Deo Mouth Controller. När det var avklarat var det bara att dela ut jordens längsta långtradare. Men eftersom det nu gått 100 år så var förbannelsen bruten. Och då vaknade Törnrosa. Vad gör du? Hånglar. Jaha, bra! Jag bara undrar. Så fortsatte hångelfesten i flera minuter. Alla vaknade. Kungen vaknade på muggen och fortsatte med det han gjorde för 100 år sedan. Drottningen vaknade framför tvn. Men somnade igen eftersom det var så dåliga tv-program. Och det som återstod av ogräset förmultnade och försvann. Och bara några timmar senare gifte sig Törnrosa med sin prins. Och så började de hångla igen. Det var som i en dröm. Men Törnrosa önskar av hela sitt hjärta att detta var en dröm hon aldrig skulle vakna upp ur.